välkommen till en ny vlogg här på min kanal. Jag har precis lämnat på dagis och nu ska jag promenera. Nu ser jag ut som ett lejon här med mitt hår, känner jag. Sådär, nu ska vi se om ni sitter still. Sådär, jag ska på en promenad nu när vi ska, jag och min kompis Michelle, vi ska promenera här inne på skolan. Nej, det var ingen bil. För att, jag vet inte, för er som hänger med, så har jag alltid typ ett Fitbit på mig. Och jag försöker alltid få 10 000 steg om dagen. För ett hälsosammare liv. Så att nu ska vi, jag är lite stressad. Nu ska vi promenera här inne och få lite, samla lite steg. Hon gör också samma sak, så det är lite kul. Vi brukar ringa så här, bara, hur många steg har du just nu? Som värsta nördar. Men vi tänkte promenera lite grann först. Och sen så ska vi iväg och käka frukost. Vi har ju, jag sa det i min förra vlogg, att vi tänkte testa ett nytt ställe varje torsdag. Inte bara så gå upp till samma ställen. Så att ni får hänga med på det. So I'm just gonna tell them I'm gonna change. Okej, nu, så istället för att gå i obekväma skor så har jag faktiskt med mig ett par andra skor, inte gå i de här. Så att jag har med mig gympadojor. Så nu ska vi promenera, samla steg. Så där hörni, nu har vi fått en riktig bra morgonpromenad. Klockan är 9 och vi är lite hungriga, så det är dags för att bege oss till ett nytt frukostställe som ska ha jättebra frukostalternativ, så ni får hänga med dit. Jag tog till och med mig lite kläder, så att jag har gympaskor, jag har på mig jeansen fortfarande, men jag har gympaskor och en träningströja på mig, så nu ska jag bara byta om skorna igen och sen drar vi. Sådär, nu har jag parkerat bilen här. Nu ska jag hoppa in i pickupen med Michelles driver. För att, ja, åh oh nej, nu är det massa barnstolar här. Michelle, am I gonna fit in the chair? Yeah. nej, men istället för att jag ska behöva köra hela tiden så tänkte vi åka med hennes driver. Det är så himla skönt. Hon kör aldrig, men jag kör ju jämnt. Jag kör ju typ flera timmar om dagen. Så att nu hoppar vi in i pickupen och så ska vi testa ett nytt ställe. What was the name of the place? Mojo. Okej, vi får se helt enkelt. Men det ska i alla fall ha riktigt bra frukost där, så det blir nice. Okej hörni, vi promenerar ju i morse då, 40 minuter. Och vi har uppe stegen i 7108. Så inte jättelångt ifrån 10. Så det känns ju riktigt bra, klockan är typ strax efter 9. Så vi har ju många fler timmar på oss att få in 3000 till steg. Frukostmenyn och jag tänkte beställa en veggie omelett men utan svamp, så det blir tomat, chili och onion. Sen så ska jag ha någon sån här supergod juice. Jag tror jag ska ta extra power. Det är orange, banana och alltså så här dadlar som blir lite söt. Okay, nu är jag så hungrig så jag håller på att smälla av, så jag hoppas att de kommer så vi kan beställa. Michelle, what are you gonna order? I'm gonna get the veggie omelette. Ja, yeah, hon ska ha samma som mig fast med mushroom. Double macchiato. Double macchiato. En kaffe på det? Okej, nu har juicen kommit in här. Nu ska vi testa och se hur den smakar. Mm. Alltså den är ganska söt. Den är väldigt söt. Det är väl dadlarna. Men det är god. Okej, Michelle har fått in sin omelett, men jag fick också in min, men de sa aldrig att jag skulle få oliver, så nu har jag beställt om en ny utan oliver. Men jag har fått en kopp te, då har jag fått in min omelett. Har vi käkat klart och vi är på väg ner till bilen. Och vi är väldigt mätta och belåtna. Michelle, how much out of 10? How many? 5. Alltså, maten var okej. Okay. Vi ger det 5 utav 10. Det var inte så här. Omeletten var lite lös inuti och grönsakerna var inte riktigt kokta. Men juicen var hur god som helst, en smoothie. Så att det var trevligt. Det var rent och fräscht och det var väldigt billigt också. Men 5 utav 5.
Wow, jag är 3 minuter tidig. Elvin slutar nämligen dagis nu 12:00, så nu ska jag gå in och gå in och hämta honom. Ja, men du hörni, då var vi hemma, hemkomna. Elvin ligger i sängen och sover och alltså jag var på butiken som vanligt och handlade lite grann och nu så är det dags, klockan är 1 och 3 har jag ett möte med kontoret eller med jobbet som jag måste, eller GTs jobb liksom, så jag måste delta i 3, så att jag har en timme på mig innan jag ska vara där. Så nu ska jag väl typ, jag är inte hungrig för jag är ändå full eller mätt från lunchen. Så jag vet inte, jag måste väl käka någonting, kanske 45 minuter eller någonting. Jag tänkte även spela in en storytime som kommer ut idag. Idag är det torsdag när jag spelar in. För jag tänkte, det var länge sedan jag gjorde en storytime. Storytime går ändå ganska fort att spela in, för då sitter jag liksom bara och berätta. Så jag tänkte jag kan göra en storytime idag. Så att då kommer den här ut idag torsdag och den här vloggen ut imorgon fredag. Så ja, nu så, ja, ni ska få hälsa på Liam. Han är ju här hemma. Han är vaken, han har inte sovit än. Nu ska vi se, han har inte sett mig än. Ni har ju inte sett han på. Nej. Här var det ingen. Vi går ner och kollar. Liam! Hej! Hej! Kom till mamma. Liam! Hej! Kom, vad är det? Kom, är det smuts? Vad är det för någonting? Är du i gymmet och gymma? Va? Ont? Vad är det för någonting? Va? Vill du gå ut? Vill du gå ut? Ska du sitta där? Sätt dig ner. Ska du sitta? Ska mamma sitta? Ska du vinka? Säg hej hej! Ja! Hej Shabbat! Här är vår lilla hund, Stella. Ja. Mamma! Liam. Titta. Titta kameran. Ser du, mamma är youtuber. Vad är youtube? Säg hej. Ska du sova nu? Nu ska jag lägga Liam för lite sovdags så att jag kan spela in i fred. Ska du ha lite cookie? Jag har cookie. Boll. Kaka. Kaka. Jag har gått ner här på nedervåningen för att Liam, när Elvin sov ju uppe i vårat sovrum där vanligtvis brukar filma. Så nu är jag på nedervåningen i ett rum och har satt upp lite light. Så att jag ska sätta mig nu och filma den här storytimen. Och alltså jag har så svinbråttom, höll jag på att säga. Jag har 40 minuter innan jag ska lämna huset, så jag hoppas att jag i alla fall hinner filma. Sen kanske jag får käka någonting ute. Vi får helt enkelt se vad tiden räcker till. Men nu kör jag igång och filmar. Så där hörni, då är jag i bilen igen. Och återigen, jag undrar hur många timmar jag sitter i bilen per dag. Ska typ räkna. Men nu är jag i alla fall på väg till det här mötet jag bytte om. Och jag filmade färdigt storytimen, så den kommer förhoppningsvis ut ikväll. Men jag tänkte svara på en fråga som jag ganska ofta får. Och det är vad jag jobbar med. Okej, för det första så kan man väl säga, först och främst är typ mammaledig, typ. Liam är 1,5 år, han är ju hemma. Men jag jobbar ju ändå, typ. Jag jobbar ju med YouTube. Jag jobbar ju mestadels med YouTube. Alltså det tar så sjukt mycket tid. Man kan inte fatta hur mycket tid YouTube tar. Alltså jag lägger upp, ja, alltså minst 5-6 videor i veckan. Alltså på 7 dagar. Så det är ganska mycket. Jag ska göra research och jag ska ju redigera. Oj, nu försvann ni. Eller så. Jag ska ju redigera och jag ska göra research och ja, men det är mycket kring YouTube och publicera och ja, men allt. Det tar liksom tid. Så att YouTube är mitt största jobb, eller vad man ska säga. Men sen så hjälper jag, som sagt, nu ska jag vara på ett möte för alltså företaget, på GTs företag. Han har ju eget företag. Och ibland då kan de behöva mig och sådär. Så att jag kan ibland gå på något möte eller ja, något sådär. Inget liksom 7 till 4 jobb, utan lite grann, lite fritt. Så att jag är liksom, om jag inte vill jobba med YouTube så är jag typ stort sett ganska så ledig. Så att jag gör ju mina dagar vad de blir till, helt enkelt. Så att det är väl det vi sysslar med. Och min kille jobbar med sitt eget företag, eller han har eget företag. Så att, ja, så försörjer vi oss. Men nu ska jag iväg, alltså jag hann inte äta lunch, jag måste köpa någonting där, jag var inte heller hungrig. Klockan är 14:30 nästan, 14:25.
Och jag har tagit 10 200 steg. Inte illa. Så nu drar vi. Nu drar vi. Vi sitter redan i bilen. Så. Lite lunch, jag är så himla hungrig. Det här är en etiopisk rätt. Det kallas för chöp-chöpsa, gjort på te. Och det ska bli så himla gott. Hej hörni, nu är jag hemma igen och mötet gick jättebra. Och typ min sena lunch var superduper god. Smakade typ som pannkaka med honung. Var jättegott. Men nu är klockan, oh, herregud. Den är 6, så jag måste sätta mig ner och redigera den här storytimen. För det är en timme bak i Sverige. Så om jag lägger upp den här om typ 2 timmar så är den typ 7 i Sverige. Så att det borde vara lugnt. Men jag måste verkligen sätta mig ner och redigera nu. Och sen tänkte jag även göra research. Jag tänkte även träna. Den här kvällen kommer bli lång. Så att det är bäst att jag sätter mig och börjar fokusera. Okej, nu är det dags för lite middag. Jag har inte hunnit laga något. Så det blir en jära och lite ja, men typ veganska såser till. Så att lite middag. Klockan är 7:15 här. Och jag har precis redigerat färdigt den här videon som kommer komma upp alldeles strax, min storytime. Men nu ska jag sätta mig ner och käka med min kille. Enough, pappa? Ja. Okej. Okej, hörni, alltså nu har jag haft den värsta inombordskinden här. Ja, du gjorde det. Men nu ska jag lägga ner Elvin. Nu ska jag lägga barnen och sen så ska jag gå och lägga mig tidigt. Klockan är typ över 8. Så det vill säga hej då, godnatt. Sådär, vi säger godnatt och tack för att ni tittade. Säg hej då. Hej då. Puss, puss.